Hej och varmt välkomna till Provköket. Idag har vi Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet som är här och pratar lite politik. Och jag tänker så här, det här är det andra samtalet vi har med en politiker. Förra var ju Annie Lööf. Och för den som undrar om det här nu ska bli en politikkanal och inte en matkanal, så lägger jag en länk till min första video på temat här i beskrivningen under filmen. Kolla på den så förklarar jag allt om hur jag tänker. Grunden är, politikerna är ute efter att göra samhället bättre. Det är intressant att ha ett samtal med dem där de inte blir avbrutna hela tiden och där vi kan få se en sida av dem som vi kanske inte ser i debattprogrammen. Jag har ju pratat om det här tidigare, men jag har ju alla år innan röstat Moderaterna. I år är jag inte fullt så säker. Sannolikheten att jag skulle rösta på Vänsterpartiet är väldigt, väldigt låg. Men jag tycker att det är väldigt intressant att få prata med en sån politiker som Jonas, just därför att jag vill liksom... Ja, jag vill se personen bakom politiken också. Jag tror att de här vill väl. Jag ber er nu att hålla en god ton i kommentarsfältet. Jag kommer ta bort sånt som är rena påhopp, som är bara rena otrevligheter. Man får självklart ha en avvikande åsikt, men tänk på hur ni skriver och uttrycker er snälla. Så ska vi försöka ha det här till en vuxen och sansad debatt. Vi kommer dela upp det här besöket i några olika delar, så håll utkik, det kommer fler inom kort. Och med det sagt så är det väl bara att välkomna Jonas in i Provköket. Ja, men varmt välkommen till Provköket, Jonas Sjöstedt. Tack så jättemycket. Trevligt att, trevligt att ha dig här. Ja, men det är lite av en dröm att få laga mat. Så. Ja. Ja, du gillar att laga mat. Ja, jag lagar mycket mat. Mycket hemma förstås. Och ja, tycker om att bjuda hem folk. Vad är favoriträtterna? Har du några sådana här standard... Liksom? Ja, alltså jag är duktig på att göra pesto, säger de. Mm. Jag bakar jättemycket bröd. Jag tycker om att testa. Det går liksom i skov. Ett tag kör man lite kanske libanesiskt. Sen håller man bara på att pickla grönsaker. Och så försöker man lära sig det. Och sen blir det någonting nytt. Sådär. Ja, men vardagen är ju inte... Sen har jag en utmaning hemma. Vi är fyra i familjen. Och vi är två nyblivna vegetarianer. Varav en inte äter grönsaker. Mm. Så det är lite av en... Varav en inte äter grönsaker? Nej, precis. Hur löser man det då? Det är det som är vardagsutmaningen, kan man säga. Men det blir mycket såna här... Ensley blir mycket såna här ersättningar för kött, korn och sånt där. Just det. Man kan, det har ju hänt jättemycket på den fronten. Det är ju, det är inte alltid man kan. Förut tyckte man alltid kände skildad. Mm. Det där är köttfärssåsen och det där är, men så är det inte riktigt längre. Mm. Mm. En av de stora hamburgerkedjorna, de lanserade ju någon sån burgare som var, hette bara typ någonting som drog, ja, det drog tankarna till barbecue. Ja, men den var ju, bestod ju av för det är ju någon svensk tillverkare som protein. Ja. Och det var så häftigt att se folk som var så inbitna köttätare som testade och bara, åh, det här är gott. Ja. Och så bara, det är ju vegetariskt. Va? Nej. Nej, nej, men det är fantastiskt att det går. Ja. Jag märker att du har hittat spisen. Oj, den hör av sig. Det är ingen fara. Men du, vad är det vi ska göra för någonting idag? Jo, idag ska vi göra något som är egentligen en klassisk förrätt ifrån det lilla landet Georgien. Och de använder jättemycket aubergine. Mm. De har valnötter som liksom stapelvara i sitt kök. Det är häftigt. Och mycket granatäpple. Ja. Så att det här är en sorts... Man grillar aubergine-skivor. Så de får den här milda smaken. Och så gör man en valnötssås som man fyller dem med. Och så garnerar man med lite granatäpple och koriander. Vad läckert. Så det... Ja, det blir kul. Jag tänker att vi drar igång med själva matlagningen. Mm. Och så kan vi babbla lite under tiden. Absolut. Ja, vad behöver du ta mig? Då behöver jag... Aubergine tar längst tid. Då behöver jag en bra kniv, en aubergine och lite salt. Ja, hugg aubergine. Du ska få en kniv av mig. Ja. Har du några speciella preferenser? Nej, bara någonting som du tror är lämpligt. Där. Det blir väl jättebra. Testa sådär då. Ja. Du, jag måste fråga dig. Hur är det att vara politiker och hinna med att laga mat? Jag tänker, du måste ju ha ohyggligt mycket jobb. Jo, det blir ju ofta... Vardagen blir ju vardagen. Liksom. Man kommer hem och det är bråttom och sådär. Och ska jag slänga det där? Ja, det kan du göra. Mm. Nej, men så det blir ofta helgerna eller sommaren. Ah, när man liksom det. Har tid med familjen och sådär att göra lite mer ambitiösa saker. Ja, men för att du är ju egentligen standby 7 dagar i veckan, va? Jo, det är ju så att du kan liksom komma hem och tro att du är ledig. Mm. Och så ringer en pressekreterare och säger att det här har hänt, kan du åka till Aktuellt om en timme? Så kan det vara. Mm. Så att, jo, och det är ju att man liksom, det är först när man har semester eller liksom att det är sommar eller sådär, så man vill... Man märker att då slappnar man av. Mm. Då är det annorlunda. Så. Och semester, det är när riksdagen är stängd? Ja, fast vi jobbar ju då...
Så många tror ju att man är ledig hela sommaren. Man kan ju önska att det var så, men så är det inte. Utan jag brukar ta några veckor i juli. Ja. Sen står jag ute och tågluffa. Men du, i år då? Då är det ju valår. Ja, nu blir det ju typ 2 veckor. Ja. Och jag åker inte från Sverige i år. Nej. Det gör jag inte. Utan man får hålla sig här. Ibland händer det liksom grejer som... Förra sommaren, då hände det här med Transportstyrelsen. Just det. Mm. Så plötsligt så stod det en tv-kamera utanför sommarstugan och man får liksom... Ja. Och då går det inte heller att hävda att du är liksom, nu är ledig. Så att, Nej, det är liksom inte ett sånt uppdrag. Det är också skärmen. Mm. Att man vill ju vara med när det händer. Mm. Vill man inte, ska man inte vara partiledare. Nej. Sådär. Men du har suttit i riksdagen sedan 2010. Ja, mm. Och sen har jag suttit i EU-parlamentet före det i 11 år. Ja. Så att jag, sen har jag jobbat med alla möjliga saker också tidigare. Ja. Och sen var det mellan du var i EU-parlamentet som du var med din fru till New York? Så var det, och... Ja, vi träffades när jag satt i parlamentet. Ja. Hon bodde i Palestina då. Så vi träffades där egentligen. Och sen bestämde sig för att leva ihop. Och då blev det hennes jobb som vi fick avgöra. Så då flyttade jag med henne till USA några år. Men då skrev du böcker? Jag skrev böcker. Jag skrev 4 böcker som har kommit ut. Löv? Ja, precis. Ja. Ja. Jo, så är det. Han är min deckarhjälte där. Men det där är lite roligt. Är det någon, vill du ha en pensel? Jag bara chansade. Jag tänkte att jag saltar dem lite först bara för att dra ut vätska och så penslar jag dem sen. Mm. Det låter strålande. Ja. Jag ställer fram både grovt salt och fint salt. Men det kanske är det fina saltet jag som du tror vi ska ta. Och du gör ingenting om du kommer lite på bänken. Ja, det var bra. Jag tänkte, nej, men, lika bra att säga. Nej, men då, där i USA så ja, vi fick ju barn. Så jag var hemma med barn. Det var mest det jag gjorde. Ja. Men jag skrev några böcker också. Ja. Och ja, sådär. Och jobba en del, skrev artiklar och ja, sådär. Och sen tillbaka till Sverige och politiken. Ja, och sen tänkte jag att jag vill nog fortsätta med den här politiken lite grann. Mm. Så att det... Men du, hur känns det nu då? Jag menar, tycker du att det har förändrats sen du började i riksdagen? Tycker du att liksom klimatet har förändrats? Eller? Jo, det har förändrats ganska mycket. Och på ett sätt, det är en rörig period i svensk politik. Mm. Alltså i och med att det inte finns någon klar majoritet och regering. Vi är ju så vana vid att bli en regering och så sitter den. Mm. Och det är ju det här samarbete som vi har haft med regeringen som har gjort att vi har en statsbudget och statsminister och sånt där. Det som jag tycker är den stora förändringen, det är Sverigedemokraternas inträde som liksom har förändrat den politiska debatten och tonen. Och sen är de sociala medierna på gott väldigt mycket därför att det är en demokratisering och alla kan vara med och sådär. Men också på ont därför att det finns ju ett anonymt hat, framförallt mot kvinnor och människor med invandrarbakgrund, som jag tycker ibland är bland det sorgligaste i den svenska politiken att se det här. Och jag förstår att människor känner att nej, det där känns inte bra. Jag är ju 42 år. Ja. Jag har fått varit med och rösta ganska länge. Ja, och jag tycker att det är fascinerande därför att det är ju länge liksom man har kunnat följa politisk debatt på många olika sätt. Men idag så är det väldigt många som kanske inte är insatta i politik, som drivs av en sakfråga, gärna med en viss personlig förankring, som lyckas få väldigt mycket utrymme. Och det känner man till slut börjar det nästan färga av även den politiska debatten. Ja, det gör det. Och sen har du en annan sak, det är att du har så många medier idag och så många framförallt unga människor som inte ser på Agenda eller Aktuellt. Och hur får du ett samtal med dem? Mm. Hur träffar du dem? Hur pratar du med dem? Mm. Och där är sociala medier otroligt viktiga. Men också att faktiskt vara ute där de är och möta dem. Mm. Så att det är en utmaning. Annie pratade ju om det när hon var här, om att ni hade varit ute till gymnasieskolor. Ja. Vill du ha en mortel? Ja, jag tror en mortel blir bra. Ja. Jag ska grovhacka dem lite först. Så. Mm. Nej, alltså vi hade en liten speciell historia kan man säga. Därför att vi är ju politiska motståndare, verkligen. Ja, sådär. Ja, jag tror att det är inte någon som har missat det. Nej, så är det. Vi rycker ut. Ni delar inte alla uppfattningar. Nej. Ibland gör vi det också. Men. Och då... I början var det liksom, hon var liksom, man kan säga att det gick ett drev mot Annie Lööf. Mm. Hon hade en tuff start. Mm. Och någonstans i det där drevet kände jag att nej, det här är inte riktigt, det är inte okej. Okay. Utan det är för att hon är ung och för att hon är kvinna som det är så hårt. Mm. Och då sa jag väl det och vi pratade med varann. Och någonstans där hittade vi varann i en sorts respekt till debatten. Mm. Att vi ska inte ha det så, utan vi ska ha ett riktigt politiskt samtal. Och sen kom jag på idén att vi kan ju åka ut och göra det där. Så nu har vi gjort det, tror jag, i 10 debatter, bland annat här i Uppsala. Mm. Och då kommer det otroligt mycket folk. Det har kommit 1000 personer ibland på lunch. Det är bra. Det är bra. Mm. Och det kommer många som inte
gå på politiska debatter annars? Och vi har två regler egentligen. Det ena är att vi ska inte medvetet missuppfatta varandra. Nej. Och det andra är att vi ska låta varandra tala till punkt. Så att det ska inte vara som i agendan eller sådär. Nej. Och det är som att folk nästan längtar efter ett sånt politiskt samtal. Mm. Och det, jag tycker det är bra. Det når lite längre. Mm. Så vi ska faktiskt upp till Sundsvall snart och sen vidare och så. Och göra om det här liksom. Kul. Ja. Ja, för det är en sak som, det var lite det som lockade mig med det här. Var ju det att jag har, min relation till er var, jag delar inte alla dina politiska uppfattningar. Det är helt okej. Ja, tack. Ja. Men jag tycker någonstans ändå, jag fascineras över er som arbetar som politiker. Jag hade en kollega förut som, numera jobbar med politik på heltid. Ja. Och hon skrev ett inlägg en gång om hur hon vaknade på morgonen helt överlycklig och exalterad över att hon fick tjäna samhället. Ja, just det. Och det är ju, även om vi inte delar uppfattning, så tror jag ju någonstans att ni som arbetar med politik på heltid drivs av tanken på att göra Sverige bättre. Jo, så är det. Och det man inte ska glömma bort är att den typiska politiken i Sverige tjänar inte en krona. Nej. Den läser sina kommunala handlingar, den går på mötet, lägger ner jättemycket tid, jobbar med ganska vardagsnära frågor. Och man läser ju ofta om det som inte funkar, skandalerna, bråken och sådär. Men de allra flesta gör ju det här för att man vill att det ska vara bra uppväxtvillkor för barn. Man tror på att vi måste bygga om det här samhället för klimatets skull eller vad det nu är för någonting. Och det tycker jag, det ska man ha respekt för. Att människor gör, vår demokrati bygger på det, att människor vill göra det där. Men vad är det vi... Jag vet ju att du drivs ju extremt mycket av frågan kring vinster i välfärden. Ja. Och jag är ju för dåligt insatt i politik egentligen för att vi ska kunna ha en lång debatt kring just den punkten. Men jag är också intresserad av... Och den får ju ganska mycket utrymme. Men jag menar, jag undrar också lite så här, vad drivs du av mer för frågor som du känner är extremt viktiga? Alltså egentligen handlar det om vilket sorts land Sverige ska vara. Och jag tycker att Sverige... Det är ett väldigt hyggligt land på många sätt. Mm. Jag tycker det. Men vi blir allt mer ojämlika. Mm. Jag tycker man kan bara gå genom en svensk stad. Eller se hur det ser ut på gatan. Så ser man liksom hur otrolig skillnad det är mellan folk. På olika stadsdelar. Och det påverkar. Ofta är skolorna bäst. Där människor mår bäst och har mest pengar. Man kan se hur samhällsservice drar till de stora städerna. Kriminaliteten är oftast högst där människor redan har dålig ekonomi, är trångbodda liksom och sådär. Och jag tror den där frågan om hur ojämlika vi har blivit, det är en sorts ödesfråga för Sverige. Mm. Och egentligen den här frågan om privatiseringar, det är bara en del av det. Ska det vara så att du och jag, jag vet inte om du har barn. Jag har två stycken. Jag har tre. Våra barn ska ha rätt till lika bra utbildning som alla andra barn. Och det har vi ansvar för ihop. Mm. Eller är det så att vi ska vara smarta och sätta våra barn i rätt kö? Och sen ska vi se till att våra barn har en bra utbildning. Men de andra, de får klara sig bäst de vill. Mm. Och jag tror på ett sånt samhälle som hänger ihop. Och där sjukvård och skola och sånt, det behöver inte vara likadant. Allting behöver inte heller vara offentligt. Mm. Men det ska drivas av den här tanken att det ska vara samhällets ansvar att se till att alla har en bra sjukvård, en bra utbildning. Och då hamnar den här vinstjakten i konflikt med det. Om din skola går i konkurs, dina barnskola, då är det mest, ja då har ju den liksom... Det är det mest ojämlika man kan tänka sig på något sätt. Va? Du har redan dödat en fördom här när du säger att allt måste inte vara offentligt. Nej, men det finns ju mycket... Det finns massa bra föräldrakooperativ, förskolan till exempel. Eller personalkooperativ. Varför ska de inte få vara det? Jag tycker att personalen kan driva ett äldreboende. Eller kyrkan kan göra det. Min egen pappa gick bort på Svenska kyrkans hospice. Fantastisk vård som de gav. Det är liksom en sak. Men sen att det kommer in stora koncerner. Köper upp... Har färre anställda lärare. Driver det så länge det lönar sig. Sen säljer av. Nej, jag vill inte att... Väl, det kan man göra när man säljer mjukglass och bilar. Mm. Men inte när människor liksom ska få vård. Mm. Eller när förskolebarn ska ha det bra. Ja. Jag tycker det är ganska intressant. För att jag håller ju med dig i det. Men jag tycker att man har sett en otrolig liksom, försämring utav... Eller en större segregering i samhället på bara, säg, 4-5 år. Det har gått väldigt, väldigt fort. Det är till och med så att en del människor... När man läser om vissa förorter och så vågar man inte åka dit längre. Mm. Jag åker ju till de där förorterna. Jag tycker att det finns mycket bra där också. Många starka, bra, driftiga människor. Men också enorma utmaningar. Och vad händer med ett samhälle när man liksom... Man går inte i samma skolor, man möts inte, man känner inte varandra. Jag tror det är jättedåligt. Och jag tror att
allt var liksom inte perfekt när vi gick i skolan. Jo. Då funkade allt toppenbra. Ja. Nej, men det var ju ändå så att när jag gick i skolan så gick liksom pappersbrukets direktörsbarn i samma klass som städerskans barn. Mm. Och jag tror att det är bra att det är så. Mm. Och bägge ska ha chansen att bli piloter eller stjärnor i matlagning om de vill det. Jo, men det som är unikt med Sverige det är ju det att alla som studerar i det här landet har någonstans samma förutsättningar egentligen på pappret att kunna bli vad som helst. På pappret, fast... Ja. Men inte i verkligheten. Nej. Men då försöker vi göra sånt här, att nu höjs studiestödet. Mm. Därför att vi vet att det spelar kanske inte så stor roll för många som har föräldrar som hjälper dem. Ja, men poängen är ju att... För vissa så spelar det stor roll. Mm. Ja. Eller att man har råd att gå till tandläkaren. Eller vad det är. Eller hitta en bostad. Ja, det är det stora. Att bygga lägenhet som folk har råd med. Ja. Den är svår. Det är det. Fast vi öser in pengar idag till bostäder. Mm. I ränteavdrag som man kan ta lån och i liksom i så här stöd för att bygga om ROT och sånt där. Men vi ger nästan ingenting till att bygga billiga hyreslägenheter eller studentrum. Mm. Och det där är ju ett val. Den bygger man samhället för. Ja. Jag måste säga att jag tycker att du har en ganska resolut handlag med Morten. Det imponerar mig lite. Jo, alltså det här är... När man gör det här i Jorgen så gör man det nästan som en kräm. Ja. Alltså man maler det ofta. Man har valnötskvarn. Men... Det måste vi kanske köpa in en valnötskvarn. Det går nog med en kaffekvarn tror jag också. Ja. Jag tycker om att, precis som när man gör pesto, så tycker jag om att det är lite bitar. Ja. Lite chunky. Att det är liksom, jag tycker det är godare. Mm, spännande. Ja, du är ju gaisare. Ja, det är som jag brukar förklara med ett lag utan vinstintresse. Mm, ja, det stod till och med på Wikipedia-sidan om dig. Ja. Som ett citat. Att, ja, just det. Och det tycker jag är lite roligt. Men du har ingen geiströja på idag. Det borde du kanske ha. Ja, jag har en i riksdagen som jag har på. Om jag lyckas ta mig till gymmet har jag en geiströja. Ah, Men sen är det damfotboll så hejar jag på Umeå. Det är bara herrarna som geis. Just det. Umeå var ju lite av en institution i damfotbollen. De var helt grymma i 10 år. Mm. Nu är de ju normalt tufft. Mm. Men de betyder mycket för att lyfta dem fotbollen. Ja, det är kul. Och det hänger faktiskt också ihop med politik. Därför att Umeå var rätt tidigare med att säga att det är hur duktiga laget är, vilka träningstider man ska få. Herrarna går inte för att de är herrar. Nej. Utan ligger damerna över, ja men då får de bästa träningstiden. Mm. Nu ska vi se, nu behöver vi en skål att göra. Ja, absolut. Ska vi ta en liten en rejäl metallskål? Vi gör det. Vi gör ett gammalt knep och lägga en liten trasa under. Hörrni, det här var slut på del 1. Del 2 kommer inom kort. Tänk på att hålla en hövlig ton i kommentarsfältet. Tycker det här var kul? Vi ser mer snack med våra kära politiker. Tryck jättegärna på like. Skriv jättegärna frågor, funderingar, tankar i kommentarsfältet. Och om du inte redan prenumererar så gör det.